Nästa är det ju kvadreringsregel fortfarande, så skriver jag här a addera med b, parentes upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2 addera med 2a, b addera med b upphöjt till 2. Så här är det vårt a och det här är vårt b. Så i a nu då, så är det 3x addera med 5 i parentes upphöjt till 2, så har vi 3x. Många elever skriver upphöjt till 2 direkt där, men det är fel. Varför det? Därför om jag ska förenkla den, det är bara 3x. Men det ska vara a upphöjt till 2, alltså hela a, det är vårt a. Så sen adderar vi med 2, multiplicerar med a är ju 3x, multiplicerar med 5 som är b, adderar med 5 upphöjt till 2. Nu har vi 9x upphöjt till 2, adderar med 15, 30x, adderar med 25. Okej, nästa, det här är vårt a, det här är vårt b. Så, vi har 4x. Nej, en till. Okej. 4x addera med 1, parentes i kvadrat är lika med. Så har vi 4x, se till att ni har parentes där, upphöjt till 2. Addera med 2, multiplicera med 4x, här behöver ni en parentes. Multiplicera med 1, addera med 1, upphöjt till 2. Så har vi 16x upphöjt till 2, addera med 8x, addera med 1. Så har vi C. Så har vi 6x addera med 0,5 upphöjt till, parentes upphöjt till 2. Så det är vårt A, det är vårt B. Så har vi 6x, sätter ni in parentes där, upphöjt till 2, addera med 2, multiplicera med 6x, det är vårt a, multiplicerar med 0,5. Addera med, vi har 0,5 upphöjt till 2. Så har vi 36, x upphöjt till 2, addera med, halva på 12, det är 6x. Och sen 0,5 upphöjt till 2, det är 0,5 gånger 0,5, det blir 0,25. Eller en halv, det är 0,5 upphöjt till 2. Det är ju en fjärdedel. Alltså en upphöjt till 2 är 1. 2 upphöjt till 2 är 4. Och en fjärdedel är ju 0,25. Eller om ni vill, så 0,5 multiplicerar med 0,5. Då har vi 5 gånger 5 är ju 25. Men vi har ju två decimaler, så vi måste ha två decimaler. Så, det finns olika sätt.